uppgift 34 ger exempel på en andra grads funktion som saknar nollställe. Det finns olika sätt att göra. Till exempel jag har y är lika med a, x upphöjt till 2, och därmed bx, och därmed c. Se till att om ni ska göra så här, om ni ska använda PQ-formel a, x upphöjt till 2, och därmed bx, och därmed c är lika med 0. Och sen dividerar vi allt med a, som vi brukar göra. Så har vi x upphöjt till 2, och därmed b dividerar med a, x, och därmed c dividerar med a, är lika med 0. Så här kan vi, den här är vår p, alltså p är lika med b dividerar med a, och här är vår c. Q menade jag, c dividerar med a. Så om vi använder PQ-formeln så har vi x är lika med negativ b dividerar med a. Multiplicerar med en halv, därför vi måste dividera med 2. Så det är samma sak att multiplicera med en halv plus minus. Så har vi b dividerar med 2a. Den här blir 2a. Upphöjt till 2. Subtraherar med c dividerar med a. Den här som vi är intresserade som är inuti. Som vi har b dividerar med 2a. Upphöjt till 2, subtraherar med c dividerar med a, är mindre än 0, så har ni ingen nollställe. Så om det här är mindre än 0, då blir det negativ, den här inuti, roten ur tecken då. Så har vi b upphöjt till 2, dividerar med 4, a upphöjt till 2, dividerar med c dividerar med, den subtraherar med c dividerar med a. Så om vi förkortar den här egentligen, är förlänger med 4a, så har vi b upphöjt till 2, subtraherar med 4ac, dividerar med 4a upphöjt till 2, mindre än 0. Så. Det är den som är jätteviktigt, att om den här är mindre än 0, så har ni utan. Ja. Utan. Vad heter det? Nollställe. Förlåt. Det var blank i huvudet där. Så ska vi titta på att b är 2. Så har vi b är lika med 2. C är lika med. Vi kallar det större. 3. Och a. Vi kallar för 1 då. Så har vi 2. Upphöjt till 2, subtraherar med 4, multiplicerar med 1, multiplicerar med 3, dividerat med 4, multiplicerar med 1, upphöjt till 2. Är det mindre än 0? Jo. Så det kan ni göra redan. Y är lika med x upphöjt till 2, adderar med 2x, adderar med 3. Då har vi redan ett exempel här. Ett annat sätt att göra det är så här. Y är lika med, i tvåan så har ni jobbat med den här, x, inte a. X plus a upphöjt till 2, adderar med b. Så länge b är större än 0 så har du ingen exponent. Så till exempel, jag gör så här, y är lika med x plus 2 upphöjt till 2, adderar med 1. För utvecklar jag den här så har jag x upphöjt till 2, och därmed 2x, och därmed 4, och därmed 1. Så har jag x upphöjt till 2, och därmed 2x, och därmed 5. Då har jag ett exempel utan redan. Det ser ut så här. Kanske jag kan visa er min miniräknare till er. Här då, så har jag skrivit x plus 2 upphöjt till 2, och därmed 1. B är större än 0. Så här är den. Om jag ska göra graf så har jag den. Jag har ingen nollställe. Men jag ska göra en till, kanske. Exit. Jag ska bara ändra den, kanske. Till negativ 4, till exempel. Men det är fortfarande 1 där. Det är fortfarande mer än
0. Jag kanske kan ändra den till 2. Eller 3. Så har jag där uppe. Den här som visar B, den här B som visar var är min lägsta punkt. Var ligger den? Så just nu, min lägsta punkt är 1. Visar det här. Ett annat är, om det är negativ så har jag y är lika med. Negativ x är där med a och på till 2 är där med b. Men den här gången b är mindre än 0. Så om ni använder den här så kan vi använda b är mindre än 0. Så har jag y är lika med negativ. Vad vill ni? 2x till exempel är där med 4 eller 3. Så det här med 1. Vi kan börja med det. Så kan vi använda den. Visa min skärm där. Så jag hoppas att jag kommer ihåg vad jag gjorde där. X är där. Så exit. Jag har negativ där. Så jag skriver negativ. 2x. Har jag skrivit 2. X. Upphöjt till... Vad gör jag? X plus 3. 2x plus 3. 2x plus 3. Upphöjt till 2. Sätter här med 1. Kan börja med det. Tror. Så ser ni att jag har under här. Kan ändra en gång till. Kanske vi kan ta 0,5. Minus, det är lite där, minus 1. Och sen minus 5 kanske till exempel. Eller 10 till exempel. Nej, det är för låg. 0,5 istället så att det blir 0,25. Så att ni ser att det är nära. Så ser ni att det är nära 0. Men det är fortfarande inte. Det finns ingen nollställe fortfarande. Så det finns jättemånga. Det här är upphöjt till 2. Så ni kan utveckla den här om ni vill. Så ni kan utveckla den här negativ. 2x. 4x. Upphöjt till 2. Och därmed 2 multiplicerar med 6x är 12x. Och därmed 9. Så 3 med 1. Så har vi. Negativ 4x upphöjt till 2. Så 3 med 12x. Så tar vi 9. Så tar vi 1. Så har vi den andra exempel som jag ska ge till er. Negativ 4x upphöjt till 2. Så tar vi 12x. Så tar vi 10. Men kom ihåg bara. Den här är jätteviktigt. Att ni måste kunna. Om i den där frågan. Och den här. Så. 34b. En avtagande exponentiell funktion som sker i axeln, så har vi y är lika med c multiplicerar a upphöjt till x. Men vi har sker i axeln så här. Så, där är den. Y är lika med 4 där. Det vill säga när x är 0 så har vi y är lika med 4, så har vi 4 är lika med c multiplicerar med a upphöjt till 0. Och det här är 1. Så har vi c är lika med 4. Så om vi har y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Och som ni ser här, det avtagande, det betyder att a är mindre än 1. Men större än lika med 0. Nej, inte. Större än 0. Inte lika med 0. Större än 0. Därför det blir 0 annars. Och exponentiell funktion. Touchar inte eller tangerar inte med 0. Så större än 0 men mindre än 1. Så ni får bestämma. Ett exempel är y är lika med 4 och det blir med 0,98 till exempel och upphöjt till x. Och jättemånga svar på det. Andra är y är lika med 4 multiplicerar med 0,05 till exempel och upphöjt till x. Det får ni bestämma så länge det är mellan dessa.
A är mellan 0 och 1. Ska vi titta om vi kan hitta C också. Jättelång genomgång nu. En rät linje som är parallell med 2i. Så där är med 6x. Och där är med 8 är lika med 0. Om vi läser ut i så har vi att där är med 6x. Så där är med 8. Att där är med 6x. Så där är med 8. Så den här är 0. Så har vi 2i är lika med 6x. Så där är med 8. Dividerar båda led med 2. Så den här är 1. I är lika med 3x. Så där är med 4. Här är våran. Så vår k här är lika med 4. Så det är ingen betydelse med m. Så har vi i är lika med 4x. Adderar med m. Så länge m är inte med, inte lika med negativ 4. Allt funkar. Så till exempel i är lika med 4x. Inte 2x. Förlåt. 4x. Adderar med 1 till exempel. Subtraherar med 2 till exempel. M är oändligt många. De är parallella. Det viktigaste att vi måste kunna är de har samma k-värde. När vi pratar om parallell. Så, där har ni fått några. Jag gav våra allmän så att ni kan bestämma vad ni vill. I er bok kanske de har gett specifika. Till exempel, ja, de har gett specifiskt. Till exempel, i är lika med x upphöjt till 2 plus 2 till exempel. Men, jag tycker att det är bättre att ni får allmän så att ni får bestämma vad ni vill utöver den som finns i boken.